Yes, Johan Blomberg, första träningsmatchen i Dubai är avklarad. Det blev 1-1 mot Midtjylland, förvisso förlust på straffar. Men vad har du att säga om insatsen? Det är en tuff match. Man får springa mycket och det är varmt och sådär. Bra träning fysiskt. Sen gör vi det ganska bra defensivt tycker jag. Vi ligger tajt och släpper till ganska få målchanser. Och sen offensivt finns det lite mer att önska. Men skapar lite chanser och gör ett mål. Så okej match. Det kändes som att de stressade oss ganska mycket i den första halvleken framförallt. Ja men precis, de är inne i säsong också så att de är lite bättre tränade och kunde spela med kanske lite mer aggressivitet och så vidare. Så bra träning för oss och för att göra snabba beslut med bollen och så vidare. Så det var en bra match. Hur är statusen för egen del? Hur tyckte du prestationen var nu och hur känner du dig? Jo men det känns okej tycker jag. Jag känner mig lite bättre på hemmaplan, kanske rent fysiskt. Det är med att det är lite varmare här så att man orkar inte springa lika mycket som vanligt. Men jag tycker det känns bra. Det blir bättre och bättre hela tiden. Vad har du att säga om konkurrensen där också på mittfältet? Det är en hel del spelare som slåss om de där tre platserna. Ja, verkligen. Det är som vanligt nästan. Så länge jag har spelat i AIK så har det varit väldigt mycket mittfältare. Mycket spelar på alla positioner egentligen och det är så det ska vara i topplag så att det är bara positivt och man får bara göra sitt bästa hela tiden och hoppas att man får spela. Den där straffmissen, struntar man i den i ett sånt här sammanhang? Det är klart att man alltid vill sätta dit den men det finns väl viktiga lägen om man säger så.